90-talsstjärnan Alanis Morissette delar en amningsbild på Instagram. I juni blev den 42-åriga sångerskan mamma igen. När hon skulle berätta om nyheten för världen gjorde hon det med hjälp av en låt och en video på sin hemsida. Och nu visar hon alltså upp sin nya dotter för att stödja kampanjen World Breastfeeding Week. Bilden har gillats över 16 000 gånger och fått flera hundra kommentarer. Många följare hyllar artisten för att hon normaliserar amning. Alanis Morissette är gift med rapparen Soulai sedan 2010 och det var i februari som en representant för paret bekräftade att de skulle få ett barn till.